Ja, grattis till segern. Tack så mycket. Hur känns det? Det känns bra, helt okej tycker jag. 5 mål från er idag. Hur känns det? Nej, det känns bra. Vi skapar mycket offensivt. Vi kunde gjort fler mål, men jag tycker ändå vi är en okej match. Men vi släpper in 4 mål tror jag. Ja. Tycker det är lite för billigt, det är lite för dåligt. Sådana här motstånd speciellt, de var inte bra idag. Vi borde vinna. Vi borde gjort 10 mål istället för att släppa in 3 till. Mm. Det blev 7-4 till slut. Vad tycker du om matchen för mig? Nej, alltså jag tycker första halvlek spelar vi riktigt bra som vi ska spela. Börjar andra halvlek också bra. Men sen när vi känner att 7-1 och det känns som vi slappnar av i försvaret i alla fall. Och de får lite billiga mål och de känner att de är med i matchen och sen blir vi långa i laget. Men som, det var som Sjöja säger, vi gör många mål, vi kunde gjort fler. Och det är synd att vi släpper in 4 faktiskt. Berätta lite om matchen för de som inte var här. Nej, jag tycker vi började bra. Vi satte hög press på dem. Vi höll bollen inom laget. Vi stressade inte så mycket. Vi försökte komma, skapa lägen. Men, ja. Ja, vad ska jag säga? Ja, Remco sa att vi ska avsluta den här våren som han vill. Högt press, mycket rolig fotboll, mycket offensivt och allt framåt. Och jag tror publiken fick en rolig match att titta på, 11 mål i division 3, så ja, jag vet inte. Kan du berätta lite om era mål, kommer ni ihåg det? Jag tror min första var när Samir gick förbi några på kanten och la in den snett in och så kom jag vara öppet mål. Mm. Och andra var typ också, du avslutade, det var retur, öppet mål. Och tredje så dribblade jag bort killen och satte jag bort. Det var klass faktiskt, det var riktigt snyggt. Nästan, helt okej. Mål. Inte snyggare än din passning. Nej, vi ska ta den också, Samir. Men dina 2 mål då, berätta om dem. Ja, första målet, vi spelar riktigt bra, håller i bollen ganska på deras plan halva. Sen Amar gör en riktigt bra chip på Karzans löpning, sen han lägger snett in och bak, jag är helt öppet mål. Andra, samma sak, vi håller bollen högt upp och jag får bollen, jag ser att jag är ensam, jag vänder och går mot mål och drämmer in med vänster högt och det går in, så det är skönt. Är du sämre med vänster? Ja, den är katastrof. Nej, den är grym. Ja, assisten där, 5-1 mål, vad gjorde du? Vad har jag gjort det? Nej. Nej, men alltså det är ju skit avslappnande när vi leder redan. Vad var det, 5-1? Nej, 4-1 redan. Så får jag ett läge, jag kan inte skjuta. Känner bara, jag vet inte. Jag vet inte vad det heter, den där grejen bakom. Rabona tror jag. Vad heter den? Rabona, ja. Tror jag. Sen kommer Sannel där på bortre och nickar in. Det är härligt. Det var roligt. Hur många gånger har du gjort den här? Jag tränar på den varje träning. Lyckas du på träningen? Nej, jag har aldrig gjort den förr. Ni vill ju avsluta snyggt. Nu är det uppehåll. Hur känns det att få uppehåll nu? Jag tycker egentligen vill inte jag uppehåll. Jag vill att vi ska spela ännu mer och försöka få ihop laget ännu mer. Det blir många nya, det har varit väldigt svårt, väldigt upp och ner. Men det är jävligt mycket talang i den här truppen. Jag tycker vi har bästa truppen i division 3, men vi får bara inte ihop det hela tiden. Jag tror att vi jobbar med varandra längre tid, då kommer vi bli riktigt, riktigt bra lag. Vi håller division 2-klass enligt mig. Men nu lämnar Remco också, du blir ny tränare. Hur känns det? Ja, alltså Remco är väldigt omtyckt och det märks. Han har ett jättestort ansvar i klubben och det kommer kännas faktiskt tror jag. Från A-laget ner till juniorerna och styrelsen och allting. Självklart är det lite känsloladdat och så, men det kommer komma en ny tränare och vi måste se framåt faktiskt. Blir inte lite oroligt nu under sommaruppehållet då, när man inte vet vilken tränare som blir? Visst, man kommer gå runt och tänka vem är som blir tränare och försöka läsa nyheterna, men jag tror att det kommer inte spela så stor roll. Jag menar, nu får alla en nu får alla en ny start och visa upp sig för nya tränaren. Det kan bara bli bättre. Mm. Men hur känns det? Hur längtar ni efter det här våruppehållet nu, eller hur? Nej, alltså vi vill ju spela fotboll hela tiden och det som Kajar sa, spela. Alltså det är självklart att det är asskönt att det är uppehåll och lite sol och vi kommer ändå hålla igång och man önskar att vår säsongen var lite längre eftersom vi är så nya och resultaten, ibland gör vi riktigt, riktigt bra, ibland gör vi pladaskmatcher och ju mer vi får spela ihop ju bättre blir det som man sa, så liksom, det känns lite både och faktiskt. Mm. Hur kommer det se ut nu, sommarträningen? Man kommer väl ta ledigt någon dag, 2, 3, 4 dagar. Så kommer man köra på och försöka gymma och hålla igång i alla fall.